När vi tar hand om andra visar vi dem vår uppskattning. För Mutti betyder kompromisslös kvalitet inte bara god smak, utan också att vi tar hand om människorna och naturen omkring oss. Därför har vi från och med idag en extra kontroll så att det inte finns några rester av bekämpningsmedel i våra produkter.